Hej, Martin Edborn här. Jag är barnidrottsombud på RFC Skåne. Vi tänkte berätta om lite nyheter inom barn- och ungdomsverksamheten som är nytt och krytt för den här hösten faktiskt. Den första nyheten är att vi från Riksidrottsförbundets sida har släppt någonting som kallas riktlinjerna. Det är någonting som följer efter de gamla anvisningarna. Och det är regler och anvisningar som ska styra upp barn- och ungdomsidrotten på rätt sätt. Ni kommer höra mer om detta från respektive specialförbund. Den andra nyheten är att inom kort så kommer ett nytt verktyg som handlar om att vi ska pröva barnets bästa i föreningsidrotten. Det är ett jättefint verktyg som UNICEF, Rädda Barnen, BRIS och Friends har tagit fram tillsammans med Riksidrottsförbundet. Prövning av barnets bästa är helt avgörande för att vi ska kunna leva barnkonventionen på riktigt. Om vi inte vet vad som är det bästa beslutet för barnen så kan vi inte heller bemöta barnkonventionen. Och slutligen så har vi en spännande nyhet i form av en kunskapswebb som är släppt i dagarna. Den rör frågor om trygghet och inkludering. Och där kan ni kika in och hitta svar på nästan alla frågor som rör området.